herregud, klockan är, vad är hon, typ 20:08 eller någonting sånt. Så mycket trafik här är. Alltså det är sinnessjukt. Jag har min första semesterdag idag. Jag trodde folk hade gått på semester redan. Och sen 20:08. Alltså, och jag är på väg ner till att gymma. Min första semesterdag. Yay! Det är måndag. Och liksom, ja, det är jättebra väder. Nej, jag kan inte säga att jag är trött. Men natten har inte varit den bästa. Det kan jag ju inte påstå. Jag hoppas på att det blir bättre imorgon. Eller i natt till imorgon. Ja, det hoppas jag verkligen. Men i alla fall, det är semester. Det är jätteskönt. Jag ska njuta all in. Men vi ses senare. Ja, då var jag färdig på gymmet. Jag är på vägen nu. Klockan är alldeles strax 10. Solen, den är så väck. Jag fick ta på mig den. Jag gick på, ut med t-shirts. Jag ska in om nätt och hallå bulla. Det ska bli gott. Skithungrig. Nu är det raka spåret hem till mamma. Och äta. Jag messade henne faktiskt också. Var liksom, hur många bollar ska jag köpa? Så det skulle bli 5. Så det kan vi väl ordna. Så inom Netto. Och sen vidare därifrån. Nu är det inte långt kvar. Där är min gamla skola. Men den har blivit utbyggd som inne. Så sen så mycket annan. Den byggnaden där fanns inte på min tid. Oh my god. På min tid är jag så gammal man blev då. Nu är det inte långt kvar till mamma. Det ska bli så gott. Det ska bli jättegott. Kaffe, bullar. Jag ska duscha. Men det är kallt ute. Det är svalt ute. Det var nästan skönare i morse. Solglasögon ligger i påsen, tygpåsen utöver. Så liksom, nej, åh vad det ska bli gott att äta tugga. Vi ses hemma hos mamma. Frukost hemma hos mamma. Titta vad gott, vad gott, vad gott. Och jag vet inte, är de lite för tjocka eller ska hon göra dem lite tunnare till? Åh, hej. Åh, gott det ska bli. Jag är hungrig. Åh, vad är klockan? Det är lunch. Upp igen, jävlar med isen. Shit, vad fett. Fan, det är... Nej! Men jag är faktiskt ganska mätt. Jag med. Efter frukosten. Ja. Det var så gott. Fy fan, jag skulle köpt fler bullar. Oh my god. Jag vet inte vad det är. Vi får ju stå som de sista sändningarna till senare lunch. Vi måste ju ha mellanmål mellan middagen i alla fall. Yes, vi äter hela tiden. Ha? Vi äter hela tiden. Ja, men nu är vi inne i källaren. Ja. Minst en och en halv, två timmar. Ja, nej, jag hoppas jag var. Vi ska gå igenom mammas källarutrymme. Vi tänkte ju stå bakluckloppis slutet på semestern. Så jag måste till min bank. Ja, faktiskt. Jo. Men det luktar nästan lite gott. Så här. Det är inte mammas vad heter det, utrymme förråd. Men så här tänkte jag att det skulle vara sen. Och vänta. Ej. Och så här ser mammas utrymme ut. Lycka till. Stolarna är ju inte till salu för de behöver vi ibland. Inte jätteofta men ibland. Let's go. Ja, då var vi hemma från nedkällan. Jag var tvungen att bara springa in på toaletten. Min mage fuckade ur. Inget ovanligt. Helt normalt. Men jättejobbigt.
skulle visa er här. Kan jag ta det så? Ja, det kan jag. De två kartongerna där. Jo, där. Det är grejer som ska hem. Bland annat hem till mig. Som jag kan visa er imorgon. Lägga upp det på, eller på onsdag. Det är tisdag imorgon, så på onsdag går jag igenom alla grejerna. För då har jag inte någonting jag har att göra, men jag ska bara vara hemma. Så nu vet jag inte vad som händer mer än att jag vill äta lunch. Och det ska bli gott. Och varm är jag som vanligt också. Så sen vet jag inte vad som händer mer idag. Vad är klockan? Jag hittar ögonskuggor. I mammas heter det, badrumsskåp. 1:30. Så det är dags för lunch nu. Så ja. Dags att äta. Ses senare. Ja, då var jag hemma. Det blev lite ändrade planer. Vi åt, tar det från början typ, eller där. Ja, jag visar ju er de här vad heter det? Kartongerna som jag skulle ha hem idag. Det blev inte. Så jag får ta hem dem. På måndag. Nej. Lördag eller måndag. Nu som kommer. Så ja, det är lite sådär. Jag vill ju hem grejerna, men jag hade en jättestor ryggsäck som jag hade hem till mamma. Mycket pack. Alltså det blev väldigt mycket bara. Vad tänker jag mer på? Jag var ju och handlade. Vad heter det? Sån. Ah, men gud. Frukost. Frukostbullar. Och då köpte jag också kokos. Som det var en annan youtubare. Som hade gjort pannkakor med kokos. Så jag liksom, den i den snår jag. och vad tänkte jag? Så det har inte hänt mycket. Jag har hängt upp, det behöver jag inte visa. Hängt upp mina kläder från gymmet. För de var ju fuktiga. Oj. Ja. Jag ska unna mig en liten godispåse. För att jag känner liksom bara, wow, för att jag har köpt deras flaska, 24/7s egna vattenflaska. Jag ska inviga denna nu, jag ska prova hur den är att dricka ur. För den är sån, den kostar 49, 50 spänn. Den är sån trutig grej där. Så vi får se hur den är att dricka ur. Och det är ett jättelångt sugrör också. Så jag vet inte alls hur den är att dricka ur. Ingen aning. Jag återkommer om det faktiskt. Men min vattenflaska gick sönder jag. Så jag behöver mig en ny. Och detta känns som metall. Av något slag. Och det är nu en halv liter också. Men det är riktigt nice i storlek. I alla fall. Vi ses imorgon igen. Jag avslutar här. Klockan är nu så mycket som 17:45. Jag var hemma runt vid 6. Så jag har inte varit hemma så jättelänge. Så jag tänkte bara redigera, lägga ut idag också och bara sitta och chilla. Jag måste ladda min telefon också. Fan, det är nu bara. Där har vi den. 4% kvar. Och den gjorde en påminnelse på nu att jag skulle sätta mig och läsa. Och det gör jag jättegärna. Och den boken är så nice. Jag har laddat upp med kaffe. Jag har en godispåse som väntar på mig. En vattenflaska som väntar på mig. Jag är så jävla nöjd för den här vattenflaskan. Jag kan faktiskt gå in och kolla vad den kostar. Ska vi se här. Jag ställer ner igen. Det är en dum vinkel bara. Men så får det bli ibland. Jag är in på min bank. Det är så smidigt med banken på telefonen. Ska vi se här. Och jag har ju 200 kronor i, om dagen. Och det går också riktigt bra faktiskt. Det måste jag medge. Faktiskt. Jag har fått 3 meddelande också.
på banken. Nej, 40 kronor kostar den. 39, 40 kronor. Jag har tänkt 50 alltid. Så 40 kronor för en flaska. Från till 24 timmar. Så 24/7. En halv liter. Alltså hur bra blir det liksom? Alltså wow, jag är så nöjd. Jag skulle kunna köpa två. Jag lär nu göra det också. För jag ska ha deras väska med. Deras träningsväska. Jag ska köpa den också. Och den kostar också. Och den, amen. Och den kostar, är det 299 eller 199? Det är någonstans där. Nu ska jag inviga min flaska. Jag ska chilla, fixa med en vlogg och lägga ut den. Lägga min iPhone på laddning, för där är bara 4%. Ja. Så vi see you later, alligator. Den är jättesvårt att säga, men vi ses imorgon.